är det typ? Mätta. Joakim. Hej och välkomna tillbaka till lite mer Jonathan efter 10. Idag hade jag tänkt göra det här enbart för att tjäna lite extra kosing. Jag hade tänkt prata lite mer om Olof Palme-morden. Han var en man som var mycket begåvad. Han var president i ett fåtal år. Men han blev skjuten. Av vem vet vi inte. Av vem vet vi inte varför. Ja. Tack för att ni kollade. Hallå.